stora hela säsongen kan man säga. Skånarinken är redo. Nu är vi på väg. Södertälje mot Mora. Match 6 i den här kvartsfinals. Liljegren. Engsund och Pasic inne. Westerheim för Sten. Försöker få in på... Men det går i mål! Mål! Noah Sten ger Mora ledningen med 1-0. Kan ni tänka er? Debut och målskytt här. 13 minuter in på den första perioden. Där spelar man fram. Jättefin passning. Bra fart. Utmanar. Lägger den bäckan först. Där vallar han in den på annars så otroligt duktig Tolopilo. Som inte kan hålla tätt in till stolpen där utan det tar på honom. Newell. Golovkovs. Karlsson i stolpen! Där. Pucken i mål! Newell är där. Det är kvitterat 1-1. Pucken. Jättefint dropp här. Golovkov skjuter ju på klubban där på Myrenberg. Det blir ett stolpskott och sen då... Här kommer han igen, Pasic. Bergman. I mål! Södertälje har vänt! 2-1! Andras. Vi ser här, det börjar med Pasic som har åkt en rundtur. Drar det här skottet utanför. Hamnar ut vid sargen. Pilar där. Och trycker det här skottet ifrån Sundberg. Får en ny möjlighet här. Och ytterligare en! Och då gör han mål, Axel Sundberg! Pucken gick dit. Nej, det gjorde han inte. Då kommer Erik Sundberg in och tar vara på. Där blir på skallen åt fel håll. Då tar han vara på det. Kommer skott. Lukas Karlsson. Engsund. Det var fall framför mål. Det är slut på perioden. Vi har 2-2. Och förlängning väntar. Pasic. Leinerö, Måns Karlsson i en vändning. Karlsson kommer han ta avslut. Han gör det! Vilket mål han gör! Måns Karlsson avgör med drömmål! Och skickar Mora till semifinal! Ja, eller Foppa. Vi kan välja vilket som. Nej, det hela upprinnelsen är ju att det är väl Persis som tappar pucken där och blir ensam. Och då orkar inte... Jansson åker i kapp fullt ut. Sen är han ju urstark. Titta hur han håller bort. Titta när han bryter in här. Där bryter han in. Och sen är han ju iskall i avslutet när han drar tillbaka pucken. Och för in den med en bäckan där. Där bryter han in. Du ser Janssons klubba försvinner. Och sen grundlurar han ju Tolopilo i kassen. Ja. Det är så skönt att se.